på er och välkomna tillbaka. Idag så har jag klämt in mig på den här toaletten som vi kallar för Remind här på Dream Valley. Och det kanske är vårt mest omtalade rum. Här har vi täckt väggarna från tak till golv med post-it-lappar. Och här får våra gäster skriva sina största drömmar på alla de här lapparna. Det står allt ifrån att bli lycklig, det är faktiskt Therese Lindgren som har skrivit. Det tycker jag är ganska coolt, ni vet hon, YouTube-stjärna. Det står helgård med eget stall, det står köra bil med blåljus genom stan. Kanske vore det kul liksom, jag vet inte. Hur som helst, men vi är väldigt motiverade att gå in här och läsa alla de här drömmarna. Och det är lite det jag tänkte vi skulle prata om idag, nämligen motivation. Och hur man blir motiverad. Ni vet en sån där dag när man helst bara vill ligga i sängen och ha täcket över huvudet och aldrig mer gå upp för att man har en dålig dag. Hur hittar man motivationen? För vi har ju de där dagarna, oavsett hur mycket vi älskar våra jobb eller våra företag eller vad vi pysslar med om dagarna, så kommer de där dagarna ibland. Och jag tänkte dela med mig av några tips som har fungerat för mig. Så häng med! Okej, så tips nummer ett. När du vaknar på morgonen och känner att det här är ingen bra dag, jag vill bara gå och lägga mig igen. Gör någonting som får dig motiverad. Jag brukar sätta på en bra låt, för att musik är någonting som får mig att gå igång. Så sätt på din favoritlåt och bara dansa runt en stund eller något. Många säger att de gillar ett kreativt kaos på skrivbordet eller sin arbetsplats. Men för mig är det precis tvärtom. För att jag ska bli motiverad och inspirerad för att jobba och göra mitt bästa så behöver jag en... Jag behöver ordning och reda helt enkelt. Jag behöver en trivsam miljö där jag kan sitta och bli inspirerad. Och det här har verkligen fungerat för mig. Hålla ordning på alla papper, var sak har sin plats, som Alfons Åbergs pappa brukar säga. Och ha en miljö där jag trivs och jobbar. Det ger mig motivation. Ett annat tips som brukar fungera för mig, det är att skriva ner kvällen innan vad det är jag ska göra nästa dag. Ofta är det där kritiska ögonblicket direkt på morgonen när man känner sig som mest omotiverad och man vill inte ta tag i dagen. Men om du vet redan då vad det är för roliga saker du ska göra idag och du ser den här listan som du skrev dagen innan, så är det mycket lättare att sätta igång. Och ofta är det ju sådär att man, om man inte vet vad man vill göra, ja, men då öppnar man mejlen och kollar, så har man fått ett surt mejl eller någonting som gör att det tar mer energi än vad det ger. Och det är inte en bra start på dagen. Så börja alltid dagen med det som du tycker är roligast att göra och skriv ner det dagen innan. Jag tror att motivation, det är som mat. Det är ungefär som att säga att du blir vad du äter. Om du inte fyller på med motivation varje dag så kommer det bli svårt att hålla dig motiverad. Så se till att läsa böcker eller titta på YouTube-klipp som inspirerar dig, eller träffa vänner som ger energi, eller vad det nu kan vara som ger dig energi och mer motivation. Fyll på med det dagligen och gärna flera gånger om dagen för att hålla nivån så som du vill ha den. En annan sak som har varit en stor utmaning för mig, det är att sluta banka huvudet i väggen. Att sluta tänka att jag måste sitta och jobba 8-5 varje dag, oavsett om jag är motiverad eller inte. Och det här är bara en gammal vana helt enkelt, för att det är så det ska vara. Men som egenföretagare har du faktiskt friheten att kunna bestämma själv när och var och hur du vill jobba. Och är det så att du känner att idag, nej, jag får ingenting gjort, nej, men gör någonting annat istället då. Gå ut och ta en promenad eller ta eftermiddagen off och träffa en vän och ta en fika eller vad som helst. Det här har varit jättesvårt för mig att släppa, men jag jobbar på det varje dag och försöker att tänka att känner jag mig inte motiverad idag, det är inte hela världen om det där som jag ska göra idag får vänta tills imorgon faktiskt. Det var några korta tips som jag hade, som jag brukar använda när jag ska bli lite mer motiverad. Jag tänkte sammanfatta med att säga att jag tror att motivation inte är någonting som bara kommer. Många sitter och väntar och tror att motivationen bara ska dyka upp en dag eller att det inte är rätt tillfälle eller så vidare. Men jag tror att för att bli motiverad så måste vi själva ta det i egna händer och fylla på med inspiration varje dag för att orka helt enkelt. Tusen tack för att ni tittade idag. Ni får jättegärna kommentera här nedan. Hur gör ni för att bli motiverade när ni har en dålig dag? Det vore jättekul att få läsa alla era tips. Så tusen tack för att ni tittade. Så hoppas jag att vi ses i nästa video. Puss och kram!